Är du en stor konsument av ekologisk mat? Ja, det är jag. Jag tycker om muffins. Lalalala, muffins. Du tycker om muffins? Vad trevligt. Ja, det är det bästa jag vet. Är det det? Är det något annat? Något mer än muffins du gillar? Jag tycker om muffins och ballonger. Och ballonger och muffins. Inte om David Batra. Tack så mycket.